Vem är det som sjunger? Hej allihopa! Kommer er man någonsin att avslöja Violettas hemlighet? Hon har hållit på den ganska länge nu. Men det fick mig att tänka lite på lögner. Är det verkligen okej att ljuga? Alltså, någon gång. Jag bestämde mig för att ta reda på mer om det här och bjöd in mina vänner från Two Boys för att prata om det. Kolla in det här! Hej killar! Tack för att ni kom! Hej! Hej! Jag såg ett avsnitt av Violetta där hon ljuger för sin pappa om att hon pluggar på studion. Och då kom jag att tänka på att en massa folk i serien ljuger och hemlighet för varandra. Så jag undrar, lögner? Vad tycker ni om dem? Är det okej att ljuga? Ja, personligen tycker jag inte alls att det är okej. För att det är falskt och det enda det gör är att såra andra. Och det är inte bra. Det sker ju oftast utan att folk vet det också. Mm. Och som regel åker man ändå dit, så det är inte bra att ljuga. Nej. Men har andra ljugit för er? Jag tror att alla har råkat ut för det någon gång. Kanske som ett skämt eller mer allvarligt. Men jag kommer ihåg när jag var liten. Vi var tre vänner. Ibland sa jag och en annan, eller de andra två, att vi bara skulle gå hem och slappa. Och så gick man hem och slappade. Men de andra två stack iväg och lekte ihop. Och det är riktigt ont. Man känner sig lite... Ja, eller om du... Det var ju så på lågstadiet när man skulle hem från skolan. Och så frågade någon, kan jag följa med dig hem? Och man bara, nej jag får bara med två hem idag. Ja, liksom. Eller hur? Ja, nästa dag tog man hem typ 50. Hey. När man stänger folk ute. Ja. Men hur känns det när någon ljuger för en då? Det är ont. För man känner att någon inte vill att du ska vara med. Eller veta vad som händer. Och då kanske man tänker... Man vet inte om folk gillar den eller inte. Man blir lite osäker. Ja, man blir sårad. Ska man avslöja någon som man kommer på med att ljuga? Ja, det tycker jag. För det är ju att de blir kanske lite generade. För att de förstår att du vet om det. Ja. Att de har ljugit. Ja, oj, de vet liksom. Ja, de blev avslöjade. Ja. Skulle ni fortsätta vara vän med någon som ljuger för er? Det beror förstås på situationen. Mm. Om de har gjort det förut eller något sånt. Ja. Men... Jag tycker egentligen att alla förtjänar en chans till. Ja. Så jag skulle nog fortsätta vara vän med dem. Det beror ju på stor längd där. Ja. Om det bara är en vit längd eller så. Det kan vara ett skämt liksom. Ja. Men såklart, alla förtjänar också en chans till. Mm. Mm. Men okej, utan att säga vad det var, med handen på hjärtat. Har ni ljugit någon gång? Jag har aldrig ljugit förut. Ja. Nej, jag skojar bara. Vad har ni ljugit om då? Jo, jag har ett exempel från skolan. Jag hade glömt att göra läxan. Men min kompis till mig hade gjort den. Så jag lånade hans bok. Men alltså läraren kände ju igen hans handstil. Så läraren kollade på bokomslaget. Och där stod såklart min kompis namn. Så då blev jag avslöjad. Vad fick du för konsekvenser av det då? Jag fick en anmärkning. Ja. Men inget mer än det. Och så blev det lite pinsamt också. Ja. Vilken är den absolut värsta lögnen du kan tänka dig? Tänka mig. Det måste vara något som kan såra någon. Eller något som har hållit på länge. Ja. Som, om vi säger att du är vän med en person. Som du har hållit något hemligt för länge. Precis som i Violetta. Att hon, Angie, är Violettas moster. När hon får reda på det säger hon typ. Varför sa du inte det med en gång liksom? Då kan det bli värre. Okej, jag har ett par exempel här. Säg vad ni tycker. Det första. Du kommer på någon med att fuska på ett prov i skolan. Och en lärare frågar dig om det. Skulle du ljuga eller vara ärlig? Alltså det här var en väldigt svår fråga. Om läraren frågade mig så skulle jag nog säga... Jag såg inte vad som hände liksom. Så att jag inte liksom skvallrar. På den andra. Så att jag typ håller mig utanför. Ja, men det är dåligt gjort av en lärare att sätta en elev i en sån position. Mm. Man vill inte svika sin kompis, men man känner en skyldighet att berätta för läraren vad som faktiskt har hänt. Mm. Så man kan lika gärna säga, fråga honom själv. Liksom. Ja. Mm. Din bästa vän frågar dig vad du tycker om hans nya kläder. Och du tycker de är jättefula. Hade du ljugit eller varit ärlig? Ja, det var svårt. Jag skulle inte ha sagt rakt ut att jag tyckte de var... fula. Nej. Det är elakt. Det är nästan lika illa som mobbning. Men är de väldigt fula
Är det kanske en smart idé att säga att de inte passar eller något? Så att liksom ingen annan börjar mobba honom eller så. Ja. Men jag hade nog sagt att det är inte riktigt är min smak. Men om du gillar dem. Ja. Ja, och så är det din bästa vän liksom. Så man kan faktiskt vara ärlig då. Ja, om det hade varit... Kanske om det var någon man inte kände så väl, så skulle man vara mer försiktig med vad man sa och hur man la fram det. Ja, just det. Men tack för att ni kom. Tack för att vi fick komma. Tusen tack. Jag tycker att ni båda har valt rätt hela tiden. Jag tycker att flertalet av dem i Violetta skulle följa era råd. Tusen tack. Tusen tack att vi fick komma. Det var det. Sanningen om lögner. Jag hänger med Marcus och Sondre hela tiden, så du får träffa dem mer här på bloggen. Kanske jag skulle fråga lite mer om tjejer nästa gång. Det får jag fundera på. Hur som helst, nu måste jag gå. Vi ses snart och glöm aldrig, ärlighet vara alltid längst. Adios!